intensiv fysisk hockey. Och här kommer jätteläge och vi har 1-0 Frölunda. Andreas Jonsson. Gustafsson. Janmark på nytt. Det händer mycket kring Janmark och passningen är ju så bra. Passningen är lysande. Och Sebastian Stålberg. Tag Stålberg passar fram till Niklas Lasu. Vilka möjligheter. Fortsatt pickt spel av Lasu. Men där ska han väl göra mål. Räddar han den Ullmark? Ja, med god hjälp. Och man måste få igång spel. Det är bra stämning i Skandinavien. Gör det. Men... Oj! Och jag tackar Jan Ullunda Räddning som får 10 000 att applådera Modomålvakten, tror jag. Istället se Samuel Paulsson här då. Och den tacklingen. Hur tog den? Erik Gustafsson gick upp och proppade nät innan. Så genom ingen icing. Frölunda har bara 4 spelare på isen mot Modo 6. Frölunda har besegrat Modo med Andreas Jonsson. Det är skönt att slippa.